Hej! Nu ska jag gå igenom hur man kan skriva procent i decimalform. Så om du tänker tillbaka på förra filmen så nämnde jag att 15% procent betyder hundradelar. Så om vi går via att skriva det här som ett bråk, det vill säga 15% är samma sak som 15 hundradelar. Om du nu ska skriva det här om i decimalform så tänk tillbaka på 7:an och på lågstadiet. Där har vi gått igenom hur man dividerar med 10, 100, 1000 och så vidare. Det vill säga antalet nollor i nämnaren säger hur många steg du ska flytta decimaltecknet i täljaren till vänster. Det vill säga har du 2 nollor i nämnaren så flyttar du decimaltecknet härifrån 2 steg till vänster. Det vill säga 15% är samma sak som 0,15. 79%, det är samma sak som 79 hundradelar. Om du inte vill räkna med att du flyttar hur många decimalsteg du ska flytta, decimaltecknet, alltså hur många steg det ska flyttas, så kan du också använda det av räknemaskinen. Slå in 79 dividerat med 100 så får du 0,79. Kom ihåg att du får använda räknemaskinen när det gäller procent. 0,79. 4%. 4 hundradelar. Flytta decimaltecknet 2 steg eller dividera på räknemaskinen så får du 0,04. Det vill säga decimaltecknet flyttar härifrån ett steg så det är framför 4, men sen ska du flytta ett steg till, därför kommer den här nollan till här. Och sen åt andra hållet. Det vill säga att omvandla till procentform. Om du jämför vad vi hade här i procent och decimalform så skulle man egentligen kunna skippa det här mellansteget och hoppa direkt härifrån. För du vet att procent betyder hundradelar, det vill säga dividerat med 100. Så du kan genast flytta decimaltecknet 2 steg. Motsvarande sätt här. Om jag går bakvägen. Om jag ska skriva det här i procentform så då flyttar jag decimaltecknet åt andra hållet, det vill säga till höger. Så 0,43 betyder 43 hundradelar, alltså 43%. Du kan skriva det mellansteg om du vill, det vill säga tänka det åt andra hållet föregående, så blir det 43%. 0,06, flytta decimaltecknet 2 steg, 1, 2, så får du 6%. Den sista, här har jag ett tal nu som är större än 1, men det är inte något annorlunda för det inte. Utan samma sak gör du igen om du ska ha det till procentform. Flytta decimaltecknet, 1, 2 steg. Då flyttar det först efter 5:an och så flyttar ännu ett steg. Och då fyller du på med en nolla där. Alltså 1,5, det är samma sak som 150%. En liten minnesregel. 1% är samma sak som 1/100, som är lika med 0,01. Här ser du sambandet. Lycka till med omvandlingarna!